Ja, kära vänner. Nu är det lektid för laxen. I vart fall längre söderut. Stockholmslakten är det det nu för tiden. Ja, uppe i Norrland så är det lektid för laxen också. Det kan man säga. Skyltarna är beställda på E14. Och Det kommer snart vara dieselpris på en lax per liter. Och ja, de kommer väl sänka hastigheten med tiden för att befolkningen ska reagera. Det handlar om optik. Det handlar om att skapa en bild så att människor faktiskt förstår vad det är de ser. Det går bara att ta det här i små delar. Kära vänner, vi skriver den 27 oktober 2021. Och då, ta med fan, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, det är som det är med den här befolkningen och dess tillstånd. Det är många saker som hackar betänkligt i det allmänna medvetna medvetandet. Men ni, ni ska ha det största av tack för det ni gör. Det är helt jävla säkert. Det här börjar röra på sig fantastiskt bra. Ni börjar se igenom vad det här är för någonting ordentligt nu. Ni börjar kliva vidare framåt och det är vad som krävs. För när den här catch up-effekten kommer, då kan all, inte alla stå på ett ledlinje och bli fullkomligt överrumplade av vad som händer. För det ligger lite längre fram i förståelsen. Så några måste gå före. Och det är ju anmärkningsvärt att det nu har dykt upp riktiga kopior på nätet. Och ja, man kan väl vara lite fräck kanske och säga som så att det är lite för sent och det är lite för lite helt enkelt. Men det är väl så. Det räcker till för att dra med sig folk bakifrån. Och det är det som gills. Så alla fyller sin roll i det här. Så är det också. Tack för att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer den här kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. I omvärlden händer det en rasande massa saker. Hela tiden parallellt. Och Det är fantastiskt att se om man förstår det. Men det blir lätt vimsigt också. Därför de här skräckporrmånglarna, de lägger ner sin tid ordentligt nu. Det ska man ha klart för sig. De gör sitt jobb. Och Det är många som går i de här fullkomligt vansinniga fällorna. Som inte har någon som helst rim och reson. Vi kommer att få se en vecka nu, som är, det är ju inte onsdag idag. Det är måndag. Ja, ja, det är nästan här. Jag sitter ensam, det är därför. Och, eller sa jag inte onsdags? Ja, hur som helst, det är måndagsmys i alla fall, det vi håller på med här nu. Och ja, det börjar ju bli lite så här löjligt i den delen det här. för vad ska vi säga? Bonden Ola, eller bonden Jan-Ola, är hårt drabbad av prishöjningarna, så nu är det ingen idé att hålla på med bonderiet längre. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju som det är då och då kanske människor måste tänka efter. men Då kanske vi måste göra någonting åt det på riktigt, för vi kanske måste äta i alla fall. Kan man ju tänka sig. Eller? Inte? Jo. Jag tror det. Jag tror att många kommer nu och komma till insikt om det här. Många börjar förstå det här med vindkraften till exempel. Det hör man från olika håll då. Att det verkar ju jättekonstigt det här överhuvudtaget. Och medierna hjälper ju alltså till nu så mycket de kan. För att driva det här, eller kan så mycket de är tvingade rättare sagt. De får inte heller rusa i någon egen va, vald takt sådär, utan de ska göra som de är åtsagda. För det här måste tas med en viss omsorg, annars skjuter det bara över topparna Eller det är bom i alla fall. Det blir ingen effekt i målet med informationen som kommer då. och Det är viktigt att man tar det här i delar därför. och Jag tror att många känner sig lite frustrerade nu och det är förståeligt. Men det måste gå till på det här viset, det kan inte tas på något annat sätt. Och det här är som sagt beräknat väldigt, väldigt noga med avseende på de här kvantatorerna och de här preferenskartorna man räknar fram då på befolkningar ända ner till individnivå. Man har mätt människor på ett sätt som människor aldrig har mätts förut i historien. Man har mätt hur folk fattar beslut inför en viss given information som kommer. Det har aldrig gjorts förut i den här skalan eller omfattningen. Och det är viktigt att komma ihåg nu alltså. Det här är genomtänkt. Det här är planerat för de som inte har förstått det riktigt än. Så får ni tänka lite mer på det vi beskriver i det här myset till exempel. Och gå gärna tillbaka och titta på föreläsningarna. Ni som inte har gjort det. Det går faktiskt att titta på dem fler gånger också. För det finns faktiskt en och annan andemening eller moral i vad som uttrycks i de sammanhangen, som är värd att ta till sig. Och <hör> när Ny Teknik går ut med en rubrik som låter så här. Här faller vattenfallsvindsturbin på 126 ton ner i havet. Då blir ju det en viss typ av optik. Det blir en viss typ av signalvärde i den informationen. Vad är det man vill ha sagt? Vad är det för någonting det här egentligen? De verkar ju inte... De går ju med förlust också de här vindkraftverken och vindkraftparkerna. Det är ju konstigt. De ska ju bara snurra och kosta ingenting. Det var ju det som var så bra med dem. De kostar en jävla massa och dessutom så håller de inte. och Dessutom går de inte att upparbeta sen efteråt och det är en massa saker med det här. Det där måste man tänka till på. Är det där särskilt bra energi? Är det ett bra energislag det här egentligen? Eller är det så att man har gjort det här av andra skäl? Kanske man vill ha en elmotor för att kunna bränna av energi så man håller balans i nätet till exempel. Skulle det kunna vara något? Kanske man gör den elektriska energin till mekanisk energi igen då alltså. Skulle det kunna vara något? För att upprätthålla prisnivåerna. Men sån prismanipulation skulle man väl aldrig hålla på med. Det vore ju helt fräckt. Någon skulle ju ha sagt något för länge sedan, eller hur? Det kan ju inte tänkas att Göran Persson och den här skulle vara tyst om sånt. Aldrig. Nej, precis. Så är det ju. Jaha, Riksbankstopparna äger aktier i bolag som har fått krisstöd. Och det var ju jävligt förargligt skulle man kunna säga. Och man har ju tagit in Blackrock också, dessutom som rådgivare för inköpen av företagsobligationer i Riksbanken. Mm. Blackrock finns i Federal Reserve också. Faktiskt har samma uppgift där. Kan det ha ett samband? Kan det vara så? Kan det vara planerat? Mm. Är centralbanken ett problem i det här? Är det särskilt den eh, svenska riksbanken och Federal Reserve som kanske utgör ett problem i det här? Vilken är äldst förresten? Vilken kan det vara? Mm. Och så vidare. Vi eh, kan ju historien lite bättre numera i alla fall angående de svenska företeelserna i de här sammanhangen över historien. Och det är nog svårt att se att det här inte har varit i säkerhet kommit det sig, så att säga från den djupa statens sida från början. Sen som sagt under resans gång så har det ju växt fram motkrafter, men det har ju också tagit en väldig tid. Och vi får väl hoppas för Åsa-Nisses skuld och hon, Vimsan Skingsley där, att eh, inte fed får sparken, för de hade nämligen också aktier i de här bolagen som de hade köpt in. Det var ju förärligt. och det har gjorts affärer i samband med det här. Är det rimligt det? Att det ska vara på det viset? Men det måste väl i alla fall vara så att den absolut allena saligörande första principen som de här människorna ska verka utifrån och för att uppfylla. Ja, vad kan det vara? Kan det vara det allmännas bästa eller är det i enskilt intresse? som ska löpa före i det här. Vilket kan det vara? Det här är inte jättesvårt. Det är jättelätt, faktiskt. Och Det måste man tänka på nu. Det här kommer att bli mycket av den varan de närmsta veckorna och månaderna som kommer. Var inte oroliga för något annat i alla fall. Jaha, regeringen öppnar för att göra om landets elområden. ...och då är det väl nästan dags att höja det här till 10 000 kronor för diesel då i så fall. Det vill säga det innebär att Skåne ska få billigare el och Norrland dyrare. Och det är ju som sagt inte så mycket att säga om reaktionshastigheten ute i landet och kanske särskilt inte i Norrland då, om vi tar i beaktande då det här, ja, bottniska tillställningen med handel och det bottniska handelstvånget som det heter då. Då är ju det ganska så klargörande för vad som har varit i Norrland. Det har varit ett Indien. Men nu ska det vara slut med det. Ta mig fan! Nu ska det bli slut med det. Vi ska nog fan se till att väcka och det är så här också. Att skulle vi få loss kanske 200 000 personer i Norrland som börjar fatta det här. Då kan resten av landet göra vad fan de vill. Då kommer demokratin att inträda för första gången i den svenska befolkningens historia. Och det kan ingen göra ett skit åt. När tillräckligt många förstår tillräckligt mycket, Ja då... Då är säkringen där, då är den på plats. Då kommer det här aldrig kunna uppstå igen. Och eh, det kommer många exempel i det här myset på att, eh, ja, det här går inte att missa. Det går inte att missa nu. Och Det handlar bara om att lägga olika pedagogiska vinklar på det här. Det är situationsanpassning som gäller. Det är lite grann som situationsanpassat ledarskap alltså. Ledning till vidare upplysning och ledning till vidare upplysning. Det är så det fungerar. Och eh, man kommer med en ny rapport. Mindre risk för vaccinerade att dö av allt. Och man tycker ju kanske att då, när det kommer som rubrik i Expressen, att då är det i alla fall färdigt. Det här, nu kommer de se, nu kommer de se. Nej, inte ännu. Inte ännu. Den här granen som jag brukar tjata om att vi ska gå runt. Vi får, vi får finna oss se. att vi får gå ända fram till jul, minst. Det är bara så. Och förmodligen bra mycket längre också. Hur de, de ligger för långt efter för att fatta. De kommer aldrig fatta det här med när Durham kallar in ja, en för detta bolagsjurist på FBI, eller, ja, jurist på FBI då för att och vittna mot den här Sassman då. Från Perkins koj. Det är liksom ingenting. Det är för långt bort. Det finns i, i, inte en enda faktaomständighet i det där som de känner igen folk i allmänhet. Det är alldeles för långt bort. De får ta väldigt enkla grejerna. Alltså, man måste ta hastigheten på vägen, man måste ha priser på diesel, priser på snuset. Så ja, sådana saker som blir direkta påverkanseffekter på egna ekonomin. Det är där det ligger alltså i det här. Och det är förmodligen den enda vägen att gå i det här, för så länge de har det tillräckligt bra så skiter de med allt annat och tänker bara på sig själva. Och det kan man säga så här, det kommer en konsek som en konsekvens av de här förehavandena som har legat i, i bakvattnet, eller i grund, då. sen ungefär 1350 och det här bottniska handelstvånget då. Och sen tog det då sedermera över då med det här med Westfaliska freden och införde då Stockholms Stockholmsbyråkratin där man så att säga formaliserade det här på ett lite mera stringent sätt då och gjorde det till lagar och grejer då. Det var inte så att man inte var på något vis tvingande av det här tvånget. Så var det inte. Alltså, det, var man, det, det fanns påföljder för de, de som inte gjorde som de skulle på den tiden. Men, men det såg ju lite sådär barbariskt ut. Det var mera stenåldersmentalitet då. Så, ja. Tio gripna efter vapendrama på Östermalm kan man ju tycka låter lite konstigt kanske. och och det där är väl, ja, det är för väl närmast tankarna till filmens värld. Faktiskt. Och knappt det heller. Utan det är nog snarare Pilsner-filmens värld i så fall. Där huserar ju Åsa-Nisse, så det kan ju vara passande att ta upp i det här läget. Det där är naturligtvis någonting... Oh, det är inte så att man skickade in en man för att Reka. och... Oh. Så här, man hade ingen spaning på lokalen för att se om vederbörande dök upp tidigare. Så man åkte dit på vinst och förlust. Gick in allihopa samtidigt. Jaha, så genialt gjort. Kanske. Inte. Ja, John Kerry, han har en förmåga att få blåtiror när han är i farten. Nu verkar han vara på väg att få en till då och det visar sig att han håller en miljondollarinsats i en sån här, ja vad ska vi säga, fond då som är kopplad till Human Rights Abuses, alltså brott mot mänskliga rättigheter alltså. Och det kanske inte ser sådär skitbra ut alla gånger. Och han sitter ju liksom ihop med Hunter Biden i de här, den här Burisma-härvan och den i sin tur sitter ihop med Sverige och, och så vidare. och så vidare Det här är ju rent löjväckande och inte så mycket annat. De flesta klarar av att se det här. Och ja, <hör> han är ju numera klimatkejsare då hos Biden-administrationen och det är kanske sådär alltså man tycka och det här med klimatet håller ju på att bli vad det blir naturligtvis. Och det är märkligt att inte klimataktivisterna skriker och tycker att det är jättebra med kärnkraft. Varför gör de inte det då? Kan det vara för att de inte vill ha nedkört i halsen att det är i princip riskfritt? Och då kommer ju, för då kommer ju naturligtvis frågan, ja men om det är riskfritt nu, vad är det som har ändrats då? Är det den här teknologin bara eller? är det Egentligen kanske aldrig har varit så där riktigt farligt som man har sagt. Eller hur är det här egentligen? Och då kommer ju det så att säga kräva en del svar. Och det är inte alldeles säkert att man vill leverera de svaren i alla lägen. Så är det också. Det kan ju vara värt att minnas. Så här. Ja, det är populärt med kemikalier i livsmedlen. Det kan man ju säga. Och om en stor kedja har, ja, sådana här, ja, om vi ska, någon liten kemikalie som kanske är nervgiftig eller sådär i en produkt. Så stabiliseringsmedel, kan det finnas en risk då att det kanske finns i flera produkter? Kan det vara så? Det skulle kunna vara så, eller? Inte? Jag tror det. Jag tror att det kan vara så faktiskt. Och det här måste också folk tänka till på nu. Jag menar, det är inte så att det blir en enstaka produkt här och var. Det här etylenoxidet till exempel, det rör sig alltså i landet på tankvagn, på järnväg. Och vi snackar alltså mikro, ja, eller nanogram i förekomst. Det går ju åt rätt mycket för att göra av med en tankvagn då. Så Sådär kan ju vara värt att fundera lite på hur det här egentligen har hållit på och alltid har hållit på. Och är det här då med livsmedel, är det någonting som har syftat till att gynna den allmänna hälsan, det allmänna hälsotillståndet? Nej, det är det inte. Det har varit ägnat att skapa ytterligare marknad och efterfrågan för andra produkter. Det blir som synergieffekter alltså. Och läkemedelsindustrin är alltid hugande, hugade på att sälja läkemedel. Inte minst vaccin. Inte minst vaccin. Det ska man nog tänka på också. Det kan ju bli lite fel annars nu i de här tiderna. Det går lite vingligt på sina håll ändå. Så nu gäller det att ta sig samman här. Tänka efter ordentligt. Det är viktigt. Som sagt, populär levebastej återkallas i Skaraborgs nyheter och det är ju någonting som kan vara värt att notera och så kan man ju leta efter det om det finns, men det kanske inte står utmärkt att det finns i det här ämnet i till exempel men det finns ju flera ämnen naturligtvis. Och eh, kriminalvårdare griper i kokainrazzia ligger ju rätt så väl i tiden, kan man ju säga, och man får väl nästan ett intryck av att det där är faktiskt lite stockholmsbyråkratiskt. Faktiskt. Och det är ju det speciellt, speciellt nu. Det är så hårt institutionellt korrumperat det här landet att det är svårt att se vilka delar som ens är värda att behålla. Det är helt jävla bedrövligt. Men vi har oss själva att skylla och nu ser vi det. Vi har i alla fall den förklaringen att, ja, vi har inte vetat något, vi har varit lite för lata för att tänka efter ordentligt, så vi har sett kunnat se det. Men det är som sagt ingen ursäkt, men det är en förklaring. Men nu gäller det alltså att ta tag i det här. Det här duger inte. Och för de som fortfarande går att inbillar sig att lösningen ligger i att rösta fram Försöka rösta fram någon i ett system och tro att det ska bli en förändring, då får de ta med fan skärpa sig helt enkelt. Det kommer inte att hända. Det kommer inte att hända. Det här med IT-system för röstning, det är vad det är helt enkelt. Det finns alltid någon som lyssnar. Det finns alltid någon som ser. Det finns alltid någon som kan påverka. Så är det bara. Ja, och det bara den fysiska individen lever ju faktiskt och det kunde man ju tänka sig att det skulle kunna finnas en risk för att annars dyker det upp en massa sådana här fiktiva figurer, ungefär som de upplever i USA att det tycks göra nu. Alltså en massa fantomfigurer helt enkelt. Mm, Obama-rådgivarna upptäckte direkt märkligt nog att det var mycket olämpligt av Stefan Ingves att eh, ha de här aktierna. Och man kan ju säga att eh, ja, det kom ju inte så lägligt det här. Eller också var det just lägligt det kom det här. Och det var faktiskt en tanke bakom det här. Och eh, Stefan Ingves gör som han är åtsagd och ingenting annat. Det kan ju vara så. Det kan ju vara så också. Försvarsmakten övar ju nu flitigt, fortfarande tror jag till idag i alla fall, och det är en massa amerikanska förband här. Det är massa saker som håller på att hända. Och det är värt att tänka på nu faktiskt och sätta ihop då med olika saker som också händer nu. Samtidigt så får man liksom en parallellitet i de här olika perspektiven då. Det är ju kanske lite trevligt att ha nu. För det är ju rätt så tydligt att det verkar hänga ihop det mesta. Det rör sig om samma kretsar. Det verkar handla om den här djupa staten på något vis. Den finns över hela jorden, det är en global företeelse på något vis. Den verkar vara nära och eller intimt förknippad med underrättelsetjänstkollektivet. Den verkar intimt förknippad med telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Det verkar vara så. Det kan ju vara så i alla fall. Jaha, rekordår för svensk gaming omsatte 35 miljarder och det kan man ju säga är lite eljest att de omsätter så mycket pengar på spel. Och det är ju naturligtvis en oerhörd massa pengar i det här. Det är närmaste försvarsbudgeten alltså. Mm kan man ju tänka på. Men en annan sak man ska tänka på är att det finns folk i spelbranschen som faktiskt också har tänkt lite grann. Och en del har kommit på då att med hänsyn tagit till att det är rätt mycket i vår historia och vår utbildning som vilar på lite tvivelaktig grund då skulle man kunna säga. Och Det finns ju en möjlighet att göra någonting bra av det här istället. Man skulle kunna göra ett spel till exempel. Med... Begrepp som strategiska förträngningar, strategiska naturresursflöden. Ja, och så vidare. Det skulle kunna vara något. Man skulle kunna göra det över historien under lång tid. Vilka krafter har verkat för vad? Och så vidare, och så vidare. Och kanske göra så att människor som spelar det här spelet kanske lär sig någonting. För spelbenägenheten tycks ju inte vara något fel på i alla fall. Den tycks ligga på topp helt enkelt. Och det är någonting som alldeles helt jävla säkert kommer att komma. Frågan är när? Frågan är hur långt det har kommit i den utvecklingen av de spelen? Men varje dag som vi inte bättrar på det allmänna medvetna medvetandet är en förlorad dag. Och sådana har vi faktiskt inte råd med längre. Det här har pågått tillräckligt länge. Och om man säger så här att i stora delar av Sverige i över 700 år. Eller närmare 700 år skulle vi kanske säga då. Men helt säkert. Och sen är vi ju nere nästan på vikingatiden. Och sen vet vi att det är lucka alltihopa. Ja. Och då kommer vi till Doggerland 8000 år tillbaka i tiden och så vidare. Det saknas lite grann här av den historiska beskrivningen av verkligheten. Den är fylld av utrymme för förbättringar. Det finns närmast oändligt av den varan. Jaha, analys då, tycker om ni Regimen vinnare och politiska fångar förlorare i Turkiet då när den här diplomatiska krisen eskalerar och Recep Tayyip Erdogan har flaggat för att det ska skickas hem diplomater i parti ut. minut. Och det är bara ett utfall av hans vansinne, skriver väl de svenska medierna ungefär, cirka. Och, eller också är det någonting annat, någonting helt annat. Det kan vara planerat. Det kan ha med NATO att göra, det kan ha med EU att göra, det kan ha med de överstatliga funktionerna att göra. De överstatliga funktioner som är livsnödvändiga för de globala företagen. De här som hela tiden vurmar och kramar den här frihandeln. Den fria handeln som behöver regleringar, frihandelsregleringar. Frihandel är ju fri, fri och handel, handel. Och regleringar är att göra som att tänka rätt är större. Mm. Det är ju som det är det här med språket i Sverige. Som sagt, det är lång tid. Det är lång tid. Det ska man minnas nu. Jaha, och Rand Paul, han tycker att det får fan räcka med den här doktor Fauci eller Fox då, eller fusk då, eller lur eller bluff då, om man tar på franska. Och ja, han senaste tirader med lögner som avslöjades var ju rätt så graverande och det blir ju bara mer och mer och mer och mer. Är det inte så är det är experiment på hundar så är det experiment på barn eller så är det experiment på hivbarn Alltså att sälja fosterdelar eller ge bidrag till Wuhan-labbet eller whatever alltså. Och, och det är naturligtvis så att det här börjar komma lite för långt ut på plankan. Den sviktar och den är snart så pass brant lutande att de kommer helt enkelt trilla av den. Så är det. Och eh, när det gäller det här med, ja vad ska vi säga, Riksbankens aktieinnehav så tycker man från Blomberg också att det här väcker en del frågor. Alltså man tycker att det här är ju någonting väldigt konstigt och det innebär ju så att säga, nu höjs tempot, nu skruvas det åt ordentligt. Nu finns det liksom inte någon Ja, nu finns det ingen nedväxling. Nu, nu ska det gå snabbare. Nu ska det gå snabbare. Och det här sprider sig internationellt då vad de här riksbanktjökarna håller på med. Och jag är helt säker på att de vill inte stå där de står nu. De vill inte sitta där de sitter. Det finns ingen möjlighet. Och eftersom de är där de är så finns det någon annan som har velat att de ska vara där. Så är det också. De har knappast talat om det själva. Om vi säger som så. Om det till och med inte är särskilt säkert att de är, har hamnat i den situationen. Omedvetet alltså. De har kanske varit medvetna om men satta under tvång så att säga med stackel på då. då. Och ja, det är mycket som kommer upp. Det kommer lite Palme, det kommer lite Anna -Lind, det kommer lite Villa Kassman, det kommer människohandel, för tjänsterna för Investor och under det kalla kriget och så vidare och så vidare och så vidare. Och så vidare. Det är jätte... Svårt att se att det här håller veckan ut hela tiden. Men det är som sagt, det är lätt att underskatta insiktströgheten i allmänhet. Alltså. Det är lätt gjort. Det räcker inte med att berätta om Ivar Kryger i början på 2000-talet. Trust me i den delen. Man måste vara lite mera vidsynt i sin beskrivning. Jaha, och då är det en brorson till JFK som tycker att Biden-administrationen är väldigt dum och så när de inte släpper på de här dokumenten angående mordet på JFK. Och det är väl en signal om någon också. De här sitter naturligtvis ihop med en rad andra saker som till exempel bröderna Dall och deras förhavanden och de är ju som sagt gamla kolonialväldes exploateringsadvokater. Och det är ju utvinningsrätter alltså i gamla kolonier. var ju deras främsta eller ämne då, eller vad man ska kalla det för. Och de tillhörde alltså en advokatbyrå som hette Salvan Cromwell, som för övrigt är den advokatbyrå som Josef Tsai kommer ifrån i det här. Och Ja, det visar sig ju sedan med att de har ju varit inblandade i lite annat och då kan man väl säga så här när det gäller då OSS till exempel då som var CIA utomlands då. Kan vi säga, de hade ju en chef då i Europa som hette Allen Dull då också under världskriget där och så. Som för övrigt var en av de som försvarade familjen Wallenberg i Washingtonförhandlingarna. Och när det gällde borsaffären då. Till exempel. Och det här är ju någonting som är, ja vad ska vi säga, där har man verkligen lyckats med konststycket att beskriva delar av sanningen och utlämna en hel del. Och vi kan nog gissa att de här slutpapperna kommer hinta om, mer än bara hinta om, var egentligen hundjäveln ligger begravd. Så, och det är möjligt att vi redan har den, fast den står på lite tokig plats då i förhållande till en ordning som den borde stå i för att beskriva verkligheten. Så kan vi säga. Jaha, så här ska de nya varningarna lära dig att fatta bättre beslut. Då. Och ja, som sagt, farmor sa ju alltid så här att det och flinade då att ja, vädret har ju blivit så mycket sämre sen vädret centraliserades till Norrköping med det. Då var den kontextuella betydelsen att eh, ha, nu ska de använda det här till att driva politik med. Det är helt säkert. Istället för att ha en jävla massa väderrapporteringsstationer där som rapporterade in hela tiden vad det här var för någonting och så vidare. Så har man slutat med det och gjorde man det centralt istället. Och det är, var ingen bra idé. Har man kommit fram till nu efter 50 år eller så. Eller också är det något annat. Eller också är det någonting annat. Ja, och eh, som sagt, det här ska de nya varningarna råda bot på. De ska byta färger också på de här försäkringsskulderna. För då får det att se ut som någonting helt annat än vad det är. FOI-expert om amerikanskt artilleri på Gotland. Stark signal till Ryssland. Och det kan man ju kanske tycka att det kan låta som. Men eh, ja, jag tolkar det som det primärt är en förstärkning i händelse av angrepp mot Gotland. I mina ögon är det här ett sätt att höja tröskeln för ett angrepp genom att signalera förmågan och avsikten att skydda Gotland. Och man får väl nästan säga så här ändå. Att, vad handlade det där om? Det här Gotlands-caset egentligen? Vad var det för någonting? Hade man bara Gotland så hade man fri utsegling i Nordatlanten, alltså genom Stora Bält Öresund. Det var inga problem. Nej, Det var det inte, nej. nej. Ja, man får väl fråga Peter Hultqvist, det har vi ju gjort, och se om han har ändrat sin uppfattning sedan Almedalen för ett antal år sedan. Det har han kanske inte, men man får gilla läget här nu lite grann. Det kommer att hamna där det ska, helt enkelt. Ja... Damberg tycker att hemlig avlyssning bör utredas då naturligtvis, in, börjar utredas inom några dagar då. Det kan man ju tycka lite, ja. Som sagt, när man ska utreda någonting måste man ha ett underlag för det. När man, man måste ha definierat frågeställningarna så man vet exakt vad man ska utreda. Och jag tror att Micke Damberg och hans avlyssning utan brottsminstanke. ja, ska vi säga. Det där är nog mer ägnat att få folk att reagera och inse att nu är det någon som kör med mig. Nu driver de med mig här och ingenting annat. Och det är naturligtvis en rätt så bra upptäckt att göra nu. De här politikerna här i landet har alltså ingenting att komma med i något som helst sammanhang längre. De gör bara som de är tillsagda, varken mer eller mindre. Jaha, en forskare uttrycker sig då är naturligtvis inte vem som helst utan det är gamle Matti som har ja, snajsat till tjackpundarstuket ja, där lite grann. Han har ju tuggat en del med käkarna ser man och ja, vad ska jag säga. Det kan behövas fyra till fem vaccindoser och det kan man väl också ta upp så här då att det är nog så att det kommer ett nytt test. Eftersom det här testet inte alls fungerar. Det är ju fullkomligt otillförlitligt. Men vad är det där ska hitta då? Ja, de inte, det där testet lär ju inte hitta samma sak i de som har vaccinerats och de som inte har vaccinerats, Så mycket helt säkert. Och så mycket kommer det i alla fall vara helt säkert att de som är vaccinerade. De kommer att behöva nya vaccinationer. Enligt vad det här testet kommer att utvisa. Det är helt säkert. Så ja, vi får väl säga som jag har sagt. Det ser ut att en markör. Och det är inget eh, smickrande betyg som man ska ha i prästbetyget då om vi säger som så. Eller kanske just man ska ha i prästbetyget för att man är troende på saker som man kanske egentligen borde tagit reda på hur de förhöll sig i förhållande till verkligheten. Så kan vi säga istället. Jaha, och det är ju naturligtvis övertydligt när Matti med sin meritlista och sina åtaganden i olika bolag i samband med det här, kommer med en sån här grej. Då, då kan man nästan inte önska sig mer tydlig ja, värdeladdning eller informationsinnehåll. Det är ju faktiskt så. Och det är bra att tänka på nu också. Jaha, det är som sagt det här historien med Alec Baldwin och huruvida det var Alec Baldwin och och Blev hon skjuten egentligen? Och är det här några gubbar som håller på i Hollywood? Är de vana att göra sådana här grejer? Eller är Alec Bull kanske redan in eller frihetsberövad någon annanstans? Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Det här finns ju en myriad av olika kombinationer som är faktiskt helt möjliga i det här läget. Och det ska man inte glömma bort nu, faktiskt. Nu kommer och stundar överraskningarnas tid för den större delen av den moderna världen. Nu kommer det. Nu ska bokslutet börja göras, helt enkelt. Och ja, den här historien med falska flaggor återkommande. Men om de gjorde så ännu kanske de har gjort det tidigare. Gjorde de det då för länge sedan? Har de gjort det senare? Och så vidare. Vilka geopolitiska utvecklingsstränder har vi sett komma till stånd? Som till en följd av olika saker då. Starten på krigen till exempel. Det verkar ju vara ett så här standardförfarande att dra igång en flagga där. Det verkar ju hela tiden vara det som används. Noga räknat finns det ingenting annat överhuvudtaget. Och Det är lite deprimerande att konstatera kan man ju tycka. Jaha, Lars Wilks rädsla bakom fasaden. Han blev gråvit i ansiktet och Lars Wilks skapande påverkades också av att han inte kunde röra sig fritt. Men Maj då, hans donna, berättar att han hittade nya utvägar minsann. Han hittade utvägarna den alltså. Och med avseende på hans kunskaper om San Marino och den historiska rollen som San Marino haft för den europeiska politiken och geopolitiken i de här delarna. Så måste man ta hän. Då kan man liksom inte tro att han bara var en liten, ja, säga, en liten som gjorde bilder på rondellhundar. Det är ju inte ens nära liksom i de här sammanhangen. Inte ens nära. Och man får faktiskt säga så här. Det är, verkar helt otroligt att han skulle vara någonting annat än helt makalöst. Inte makalöst kanske, men i alla fall väldigt medveten om vad han höll på med hela resan i det här. Och det blir ju någonting som skapar ett lite annat ljus på hela den händelsen kring hans frånfälle då, eller vad vi ska kalla det för. Vad det nu än månde har varit för någonting i det där. Och ja, i slutet av livet målade han porträtt och det trivdes han med, säger hon. Han skrev också dagbok om sitt liv, som det blev. Och... Utifrån de här porträtten och den där dagboken så vore det nog själva fan om man inte kunde tyda sig fram till vad som egentligen har inträffat och vad som har förevarit i det här. Som sagt, titta på det här med San Marino. Vilka länder som San Marino är i krig med. Vad som hände vid västfaliska freden. Kanske till och med ända bak till tiden för det bottniska handelstvånget. Kanske det finns till och med parallella tidsaxlar här nu. Som ser ut att ha en massa gemensamma nämnare. Kan det vara så? Framväxten av det moderna Europa. Sådana här saker visste Lars Vilks mycket om. Helt säkert. Gjorde han det. Men ändå blev det så här konstigt. Av en slump. Vi har ju sagt det återkommande att det här om man tittar på det här måste man planera det här om man gör så här. Man kan inte bara ta sig an den djupa staten som har funnits då sedan Axel Oxenstiernas dagar och prata om Indien och sådär Hur man skulle kolonialisera allt ifrån den egna befolkningen till någonting på andra sidan planeten. Det Har de hållit på så där länge har de byggt en del strukturer. Det är, man, man klarar inte av att bli president på en dag och sen så kommer man på att det ska jag bryta ner dagen efter. Det kommer inte att fungera. Det förstår alla. Så de måste ha planerat väldigt länge. Så är det också. Ja. Jaha, det kommer att visa sig vad det här är för någonting alldeles säkert alltså. Och Det är många som tycker det, att det här ser otroligt konstigt ut. och Jag kan garantera det, att för er som lägger ner lite energi på att sätta er in i det här, så kommer ni kunna konstatera då att det där är nog absolut inte... Det är inte alls vad det ser ut som. Det finns ju inte en möjlighet ens, alltså. Det finns ingen möjlighet i det. Och naturligtvis beror det på att det är inte vad det ser ut som. Och det ser inte ens ut som, om man tittar på det lite närmare. Och ja, det blir ju lite tjurigt i, på olika håll och ett ställe där det är tjurigt det är naturligtvis Saudiarabien. Och ja, en före detta spionchef då som inte längre är i Saudiarabien. Och vi kan väl anta då att det beror på att han inte har en där jättestark ställning inom House of Saudas, alltså det saudiska kungahuset alltså. Det heter ju familjen Saudas. Alltså. Och ja, det kan man väl nästan säga att när han börjar dra sådana här skrönor om att Mohammed bin Salman är en mördare och psykopat, var helt utan någon form av känslomässig intelligens. Så kan man väl... ja. Bildsättningen som RT har, ja, den är vad den är och ett hot mot planeten, hävdar den här gamla spionchefen att Mohammed bin Salman är. Men. Han låste in 400 i familjen, höll jag på att säga, men i princip i alla fall då, på Ritz-Carlton i Riyadh. En del som hade Sverigekoppling, de vill sitta extra länge för att bli extra samarbetsvilliga. Eller ska man säga så här, för att bli i alla fall normalt samarbetsvilliga, behövde de sitta länge. Så fast var de i sina förvissningar eller inställningar till sin e sina egna och värderingar. Så var det ju. Ja, så det är väl bara att ta för vad det är helt enkelt. Och den här fängslade ja, Suki, då, eller San Suki, Eller Aung San Suki, då, Det är ju ett fantastiskt ställe där i Myanmar. Och hon har nu vittnat under tisdagen. Då. Vad kan hon nog berätta då, tror? Jag. Vad kan hon ha berättat? Det kommer inte ut någon information. Hon undrar varför inte gör det. Varför gör det inte det? Mm. Sverige är engagerat i frågan, naturligtvis. Hon har ju fått Nobelpris, Mm. Säger det någonting? Det där Nobelpriset, har inte det fått en liten är av sig? kanske till och med en aura? Eller förresten, varför inte en corona? När som han, Lin upptäckte och förklarade 1941. Mm. Ja, vad kan det här vara egentligen? Vad kan det betyda? Är det någon som har tänkt, är det någon som har planerat? Vem har hand om telekominfrastrukturen, vem har hand om kraftförsörjningen, vilka röstsystem använder man och så vidare? Militären tog makten. Grundat på att de såg ett brott mot konstitutionen som de var satta att upprätthålla. Känns det igen? Någonstans. Det ser ut som en liten förlagare här kanske. Kan det vara så? Att de fäller ut den här nu först. Och sen börjar det. Big time. Kan vara så. Det kan inte utesluta ännu. Men det beror naturligtvis på en massa andra saker också parallellt. Men en sak är säker i alla fall. Att nu trappas det upp ännu mer. Man undrar ju hur mycket det kan trappas upp. Det är inte så att antalet delningar direkt har blivit färre per dygn de sista veckorna. Det är det ju inte, utan det har ju aldrig varit ens i närheten av det antal stora händelser som är, sker nu i de här, under de här dygnen som vi lever. Det är bara så. Jaha, och en ny bok då ska utforska den nya den superkraften som alla har och vet ni vad? Det handlar om att ställa frågor. Det handlar om att kanske framförallt våga ifrågasätta sina egna känslo grundande värderingar. Det här är ingenting som man lyfter i medierna ännu. Man måste ta det så att säga, lite i mindre delar. Det är små elefantduggar nu, alltså det är tjockt skinn på en elefant. Och Därför kan man ju tycka då att den här boken som heter 'Frågvisare' som ges ut den 26 oktober och bokförlaget Volante. Och ja, den arg Där argumenterar man då om olika saker och eh, det här är frågor som är väsentliga för mänskligheten trots att detta är frågor, ett ämne som inte uppmärksammas tillräckligt och det är motivationen bakom boken. Och vi är båda, de är båda då fascinerade av den här typen av frågor och det är halva kunskapen. Alltså vi har massor med svar i huvudet med men om vi inte uppmärksammar frågorna så är det som att vi tappar halva vår värld. Det är frågorna hela tiden. och Det är ytterligare nu när man börjar anpassa sig till det här. Då, det här gör man inte frivilligt heller. Då, ska man säga så, ja, det här med att ge färdiga svar, ge lösningen och så vidare. Alltså, det, kom, det måste gå hen att alla de här som frågar efter lösningar faktiskt förstår att de uppför sig som jävla idioter. Det är liksom ett riktmärke. När man bör, börjar sådär liksom skönja att folk istället börjar säga så här, men Du ska inte ha några färdiga svar om du inte förstår det här. Det är en, ett ännu starkare incitament till att inte ge dig svaren. Så. Och nu kan man väl säga så här. Och nu kanske man inte ska man säga så. Uppmuntra de här och varianterna som börjar dyka upp nu ordentligt. Men det är som sagt, de gör sin roll också i det här. Och, och som sagt, det, det är ju, man kan väl säga så här, det, det är någonstans ändå tämligen, ska vi kalla det för, oförargligt att de gör det de gör. Därför att det är som sagt, det går åt fler perspektiv än att bara kunna förklara enkla mekaniska saker som man, man ska säga, vi faktiskt ansett vara intellektuellt döda i flera år här nu. Och därför håller vi inte på att tjata om monetärmekanik mekanik på det sättet. Och, men, men som sagt, det är, ja, någon måste samla in flocken också i det här och det har inte vi tid att göra längre. Vi måste se till att smällen när den här proppen går då eller motsvarande, den ska inte bli allt för jävla påtaglig. Det ska gå smidigt, så smidigt det bara går. Och därför måste man hålla till längre fram i det här. Det här med att förklara skuldmättnad och ackumulerad räntekostnad och så vidare, och så vidare det är vad det är. Helt enkelt. Men i grund och botten handlar det ju ändå om de i värderingarna. Om man ändå har som avsikt eller tanke eller syfte att det, jag ska gynna mig själv lite mer i det här. Då sitter man torsk också med tiden. Det är bara så. Har man inte det själsliga perspektivet tillräckligt utvecklat, ja, då kommer man få leva med det så att säga, eller konsekvenser av det. Så är det också. Och man är ju gärna mycket för det här med marknad och hej och hå, men det är oerhört få marknader som fungerar på grund av någon annan princip än att gynna den enskilda nyttan. Allmännyttiga marknader är mer ovanliga än man faktiskt tror. Så är det. Och Det är ju ett jävla långt steg till att förstå då att det här med att det är arbetsdelningen som är grunden i det här, men själva nyttan på det viset, alltså den ska maxas ordentligt. Nej, det där är lite eljest alltså. Lite eljest, måste jag säga. Ja, det är ganska bra om folk faktiskt blir medvetna om den här makten som ligger i att ställa frågor, och inte minst till sig själv. Varför resonerar jag på det här viset egentligen? Är det så att jag inte sitter och tycker lite synd om mig själv? Eller är det så att jag inte vill... Jag vill ha, ha mycket fokus riktat på mig. Jag vill ha uppmärksamhet. Jag vill ha ljus på mig hela tiden och, och så vidare. Och såna här grejer. Och det är ju... Man kan säga så här att det är nog till ganska stor del beroende på avsaknaden och sånt tidigare i livet. För det kommer ganska snabbt en tid om man har, så att säga, tvätta besticken eller i alla fall besticklådan hjälpligt så där då kommer det ju ganska snabbt en period och man inser det liksom att det här är fan inte sådär hundra kanske kan man säga. Man kan säga att första veckan man har nattklubb i city då är det på ett sätt efter ett decennium är det ett annat sätt helt enkelt. Så kan man säga. Det är lite olika glädjeupplevelse i den verksamheten. Faktiskt. Ja, det får man ju tänka på nu här för det är många saker som är viktiga i den här delen. Alltså det är den avgörande delen. så förändrar vi oss inte själva rent då värdegrundsmässigt eller känslogrundande, eller för de känslogrundande värderingarna, då sitter vi där vi sitter. Det är där förändringen måste ske. Alltså det spelar ingen som helst roll om vi gör så att säga ett system som är mekaniskt, ja, habilt då, eller dugligt då. Sådär, och, och sätter Jesus som prefekt då. För det här. <laughs> oh, ursäkta. Om det är så att man gör så, och befolkningen inte har rört sig. Aha, vad kommer månne hända då? Vad kommer hända då? Och det får man väl faktiskt tänka lite på här nu. Det är där det ligger. Det är dit vi måste. Och man kan väl säga så här när Klaus Schwab säger då att ja, ni kommer inte äga någonting och ni kommer vara glada för det. Mm. Ja. Men vi äger ju ingenting nu heller. Så det, det är ju ingen skillnad så att Vi kan ju vara glada utan att vi äger Vi bara begriper inte att vi äger det. Och alla pengar är skuld. så. Allting som mäter värde är räntebelastade skulder som kontrolleras av en enskild part. Så så är det ju. Kan ju vara liksom, men det är ju trevligt om alla ska vara glada i alla fall då. Det verkar ju bättre för nu verkar det vara på något vis så att den psykosociala ohälsan istället verkar ta en rätt så stark position i det loppet. Och ja, vad ska man säga? Klaus Schwab där alltså. Tänk vad konstigt egentligen att de här som bekämpar den djupa staten inte kom på liksom att de skulle ta hand om det här World Economic Forum. De kom inte på det här att de skulle ta tag i techjättarna. De kom inte på att de skulle ta tag i det här med kontrollen över kraftförsörjningen och, kraftförsörjning och telekominfrastrukturen. De kom framförallt inte på att det existerade någonting som vi kallar för den djupa staten. Det fanns nämligen inga globalister överhuvudtaget i, i något som helst sammanhang. Inte en enda räknat. Det var noll. Eller så missar man det här. Man har inga kvantumdatorer kanske. Man har inte räknat på det här. Inte i något som helst sammanhang. Whatsoever. Varför skulle man göra det? Det är liksom nivån på det här nu börjar bli så att nu kan många fler se det här. Svårare är det inte. Men vi får nöta på. Det är inte mycket mer. Och Det handlar egentligen om att man ska väcka en vilja hos människor att förstå hur saker och ting hänger ihop egentligen. Att få dem att intressera sig för att söka efter svar på sina egna frågor. Men det här verkar ju konstigt. Kan det verkligen vara så där? Det verkar ju dumt. Och så kan man så att hjälpa varandra med det här. Och Då går det bra så mycket lättare. Och det blir till och med roligare faktiskt. Det är alltid trevligt att sitta med goda vänner och konstatera. Men titta, en svensk jävel. Ja, igen. <hållanden> Ja, ni vet ju hur det låter. Ja, 150 gripna i Dark web tillslag kvarts miljard i cash eller kontanter och kryptovalutor beslagstog. Bland gripna fanns bland annat amerikanska, brittiska, franska och nederländska medborgare. Det största antalet gripande, 65, gjordes i USA då och motsvarar en kvarts miljard kronor i vanliga kontanter samt kryptovalutor, 234 gram dro kilogig droger, 45 skjutvapen vid, beslagtogs vid tillslaget. Och de gripna uppges vara storskaliga säljare av illegala varor på Darkweb och misstänks ha genomfört tiotusentals olagliga transaktioner. Och i de här sammanhangen kan man ju säga så undrar man vem som har skapat det här Darkweb och så, undrar vem som har skapat kryptovaluta och så vidare. Med vilket syfte? Varför egentligen i det här? Skulle den vita ekonomin kunna existera utan den svarta ekonomin, tro? Nej, det skulle ju inte det. Då måste den svarta existera. Och det kan vi inte, kunde man inte chansa på, att det skulle bli så eller så där. Att folk var giriga, det kunde man lita på däremot. Men någonstans måste man ju se till att det här inte varit för jävla papphammars alltså. Det måste bli lite stil på det helt enkelt, för trovärdighetens skull. Alltså, det kunde inte vara som att varje jävla byakonstapel kunde liksom konstatera nu är de där och fifflar på det här dumstället igen. Va? ja men det är Ungefär som det här, ja men det säljs så in i helvete med tjack på Plattan. liksom det måste man ju ändå säga om de som säljer chack på Plattan att... Ja men, kunde de inte bara gå några meter därifrån då? I så fall. Det verkar ju helt idiotiskt att ställa sig där alla vet att de är, eller säger att de är i vart fall. Och så finns det ju nästan i alla städer och småstäder och också. Det finns ju någonstans där alla vet att de håller till. Men hur vet alla det? Har de varit där och köpt kanske De vet det. Men det är ju som sagt för att hålla en viss nivå på trovärdighet när Det handlar om optiken där också. Det gäller att skapa en trovärdighet för olika saker i de här sammanhangen när det gäller opinionsbildningen. Och det gäller naturligtvis olika från olika sidor då. Och det är också en bra grej att tänka på nu. Som sagt, det här har inte kunnat hända om inte det hade föreliggat ett visst statligt understöd i de här sammanhangen. Finns det finns inte en möjlighet. helt enkelt. Jaha... Ja, USA är inte på väg mot statskupp, skriver man i då. Och Det är ju lite anmärkningsvärt, kan man ju kanske möjligen tycka. då. då. Och Jag vet inte egentligen vad, vad man... Ja. Det här handlar ju om någonting i Dagens Industri. då. Och det, det är ju ju som sagt, de har ju uppenbarligen numera en schism då med ja, andra delar av till Investorsidan då ska man säga, eller i vart fall PM Nilsson. Då kan man ju lätt tänka sig att det här är ju liksom lite i samma anda då, då, när PM Nilsson börjar skriva ner Investor och sådana grejer. Då vet man ju som sagt att det är lite ärligast, så där får man tänka efter. Va? Okay. Men här har vi då en liten inlägg från DI ja, Peter Wemblad på SVDs ledarsida publicerar en artikel med samma budskap i början av månaden ungefär att det ska bli statskupp med Donald Trump och den här skiten. Och ja, Sveriges största, två största morgontidningar varnar alltså för att USA är på väg att avskaffa folkstyret. Och det kan man ju säga så här, det låter ju rätt dramatiskt. Och, och så är det naturligtvis inte heller, så det kan man ju hålla med om. Och och Då han, drar man in då den här liraren, Robert Kagan, då som ja, jobbar då i Washington och är gift med Victoria Nuland, hon som tycker 'fuck EU' då till exempel. Och, och delar ut bullar till de här gangsterna i Ukraina då och var med och anstiftade Majdan-historien. Och Det är ju en, naturligtvis en väldigt originell figur, där han jobbar på något som heter Brookings Institute. Och ja, jag vet inte. Det är ju en sån gammal känd lirare, alltså Robert Kagan i de här sammanhangen. Han är ungefär lika känd som Carl Bildt, alltså. Internationellt. Välkänd, alltså. Så, så det, det, är inget, det är inget att ta miste på, om vi säger som så. Då. Och eh, ja, Trump kommer att utses till partiets presidentkandidat då 2024, då, och det tycker då Robert Kagan. Och ja, vad ska vi säga? ja... Han har ju starkt grepp på det republikanska partiet och de tycker ju liksom att Biden har valfuskat. Och det behöver vi väl kanske inte utveckla just i den här artikeln eller den här länken då. Utan det, det kommer ju senare naturligtvis också. Men eh, ja, vad, det blir naturligtvis eh, inte... Man kan inte svära på att det inte blir val 4, 20, eller 2024 för Donald Trump. Men det kanske inte blir riktigt så att han inte är president när det valet börjar då. då så att säga. Det kan vara så också ju. Ja. Så det kan ju vara lite olika grejer. Det beror ju naturligtvis på hur lång tid det här ska ta. Och det är ju lite svårt för oss att begripa kanske precis hur den allmänna medveten medvetenhetens klimat ser ut i varje enskilt land. Och Det är ju rätt stor skillnad om man då har på kvantdatornivå då har räknat ner då de här olika preferenskartorna. Då, hur man reagerar hur man fattar beslut på olika grunder. då ända ner från befolkningen till individnivå. Det är ju klart att det är liksom lite mer muskler då, medvetandemässigt i den meningen. Så är det också. Och det får man inte heller glömma bort nu. Och eh, det enda som eh, ja, gjorde att Trump inte satt kvar vid makten då, efter valförlusten, var det några enstaka individer inom hans parti och rättsväsende som sa ifrån. Va? Men det här monteras ner nu efterhand och eh, ja, han är lite då... Han är lite väl då negativ, Robert Kagan, kan man säga Det där är ingen så äh, där... Nej. Det är inte trovärdigt. Alltså, det är långt från fack i EU och det här det dravlet de höll på med i Ukraina. Det är det också. Kolomoisky, liksom. nassejuden Och så vidare. Hallå? Ja. Och, eh, ja... Vad ska vi säga? Nån har väl en idé om att... Här då i idéer då, att man ska säga sammanfattningsvis finns inget skäl att måla statsskuld på väggen redan nu, men risken för att Trump återvänder till Vita huset på ett eller annat sätt ska heller inte underskattas. Det får man ju faktiskt ta och trycka lite på här, alltså, som vi just gjorde. Risken för att, i, då, från andra hållets sätt då, eller Robert Kagan sida då, så. så risken för att Trump återvänder till Vita huset på ett eller annat sätt. Alltså ett eller annat sätt. Alltså ett eller annat sätt. Det, den ska heller inte underskattas. Oavsett odds bör den svenska statsförvaltningen breda planer för olika scenarier. Ja, det kan man ju säga. Eller USA är alldeles för viktigt partnerland för vi ska undra oss lyxen att bara hoppas på det bästa. Och det kan man ju säga, att så kan man ju tycka faktiskt. Men det är ju frågan om vad är syftet med det här presidentskapet och som Donald Trump vill uppnå? Eller vill han uppnå? Behöver han? Men om, vad, vad är det? Primära syftet är att han ska få vara president. Eller är det att han ska försöka göra någonting åt det? Behöver det verkligen nödvändigtvis vara detsamma då? Det behöver det faktiskt inte vara. Det ska man också tänka på i det här. Det finns inget självändamål med att göra en elgonfigur på det viset. Det är mycket bättre att vi har befolkningens själ i oss och är medvetet medvetna. Det är mycket bättre. Och Sen kommer det ändå alltid behövas ledare i de här sammanhangen. Det är bara så. Vi kommer, aldrig, vi kommer inte bli fullkomliga. Så, inte den här veckan, kanske möjligtvis inte nästa heller. Utan det kommer alltid finnas utrymme för förbättringar och det är en bra grej att minnas. Det är livets väg. Och Den kan bli olika jobbig. Och Det beror på hur mycket avsteg från sina egna idéer och tankar och grundande värderingar. Men hur stora avsteg man behöver göra från dem. Hur mycket måste man förändra sig? Det tar emot ju mer det här, givetvis. Då är det osäker mark. Då vet man inte. Man är alltid rädd för okända i någon omfattning. Det gäller att omfamna det okända som en möjlighet i utveckling. Alltid, alltid, alltid. Aldrig sörja förlusten av tider som flytt. De flyr ändå tiden. Det är bara så. Alltid välkomna det nya som möjligheter. Det är vad som gäller i grund och botten. Och Det här är inte lätt att få in i hela det här landet på kort tid. Det är inget lätt alls. Alltså. Som sagt, bara för man sa som man gjorde om Indien och Kina, eller jag på Indien och Norrland i mitten på 1600-talet så innebar ju inte det att det var någonting annat än Stockholm som betraktades som Sverige. Så var det ju, även om man för all del bodde nere på Vikboland och Östergötland. Och sträckningen däremellan, det gjorde man förvisso. Men... Man har sett på befolkningen som man har sett på befolkningen, så kan vi säga också. Och där har vi att rätta oss efter det som förutsättning. Det är inte bättre i de breda befolkningslagren. Å andra sidan behöver vi inga 51 procent heller. vi 20 procent så kommer 20 procent påverka 80 procent. Så är det. Det är den beryktade pareto-principen. Jaha, och FN-ländernas FN ländernas plan räcker inte. Vi måste ut, minska utsläppen sju gånger mer då, eller kanske 600 gånger eller en miljon gånger eller någonting sånt där. Alltså kanske alla Det är bättre att vi, vi utrotar alla människorna kanske då. Eller vad är det man vill ha sagt för någonting? Nu börjar det liknande årets försvarstal. Nu måste till och med miljöaktivister eller klimatnevrotiker måste börja reagera. De kan inte hålla på så här. Det går inte och det kommer bara bli värre faktiskt. Och det kommer in, det upp en diskussion i Aftonbladet om skönhetsgiganten i Bråk med Roy Fares som är en konditor då, som har gjort pepparkakshus som liknar något sånt skönhetsfirmas olika produkter då och då blir det upphovsrättsligt gräl här då. då. Och, ja, det här med materialrätten, Har det verkligen varit bra för människan? Eller har det varit en begränsning av andra människor främst i det här? Har det gynnat samhället och samhällets utveckling? Då säger man ju då att ja, det är ingen som vill uppfinna något om man inte får behålla något. För det okej. Så är det. Ja. Blir det inte då med viss automatik så att allting som uppfyller i alla fall med tiden, så blir det allt mer saker som uppfinns också hänföljda till egennytta? Så kanske det var. Ja. Men är, är det kanske det, på det viset, att vi ska nog inte kanske ha just egennytta som främsta drivkraft för att försöka skapa ett samhälle? Eller? Jag tror det verkar dumt och, och jag tror faktiskt de som tänker efter håller med mig. Sådär. Och Det är ju lite oroande när folk börjar hålla med mig. De brukar jag, ska ju alltid vara emot. Va? Det är enklast så att, och, och, ja, när det är motvind och blåser det bättre helt enkelt. Så det känns mer då i alla fall. Jaha, och det är så att det var nödvändigt med en kupp för att undvika krig, säger då Sudans nu styrande general Abdul Fattah al Burhan. och Ja, det är ju lite anmärkningsvärt med de här militärkupperna nu. Jag har ju varit så förr också. Vilket kommer krypa fram nu också. Och Det är ju lite speciellt. Det handlar om deras, deras, deras länders konstitution. Vi har ju här i Sverige en jävla udda situation gällande det här med vårt rättssystem. Även på en global skala så är det något otroligt konstigt. Eller som Robert O'Brien sa, det handlar om det svenska rättssystemet. Och utan det här svenska rättssystemet så hade så att säga, det, de ostinska kompanierna aldrig kunnat utvecklas och något så här långt fram. Det finns inte ens en möjlighet. Det här med neutraliteten och 1815 och så vidare. Och för all del, ta upp det här och kolla med San Marino i de här sammanhangen med vinkongress och hela vad som hände sen och kanske under andra världskriget och sådana här saker. Så kommer ni märka att Lasse Wilks han hade lite fler strängar på sin lyra om man först upptäcker. Faktiskt. Ja. Och Här i Sverige kan vi nog inte räkna med att militären kommer att göra så stora insatser i något som helst sammanhang, utom möjligtvis engagera sig i extra Pride-rörelser eller Metoo och sådana där grejer. Och just i de här sammanhangen så kan vi ju undra då om när Greta Thunberg skriver förordet till den här Johan Rockströms bok om jorden, så ja, vad ska vi säga? Är det svårt att se var det där slutar någonstans? Är de på den banan där de kommer, det kommer bara komma ökat förtroende för dem. Jag kan ju säga att bland de som följer den här kanalen är jag helt säker på att det inte är jättemånga som har jättestort förtroende för varken Johan Rockström eller Greta Thunberg. Och Det, det förtroende har dessutom hela tiden befunnit sig på det sluttande planet som består av nattgammal is. Alltså man, alla bara väntar på att arslet ska åka rakt genom isen och man ser fotsulorna och gässan på dem. Ja, klimataktivisten Greta Thunberg skriver förordet till klimatforskarens Johan Rockströms nya bok ”Jorden, vår planets historia och framtid”. Boken spänner över flera miljarder års utveckling. Det är alltså lättkontrollerade fakta då med andra ord. Det här är ett storslaget verk som ger oss alla en förståelse för de sköra förutsättningar som råder på planeten och den osannolika väg till det rika liv som existerar på jorden idag. Nu Och det hot allt liv står inför, säger Richard Herold, publicistisk chef på Natur och Kultur, i ett pressmeddelande. Och Rockström är alltså chef på världens ledande centrum för klimat och hållbarhetsforskning. Hans, så att säga, ja, formella meriter är naturligtvis ingenting som man egentligen kan... Det är ju vad han har för verkliga meriter då, i de här sammanhang som räknas. Men det är väl lite grann åt det hållet att han har väl varit lite för mycket i vad ska vi säga, den politiska svängen, opinionsbildningssvängen, för att ha någon verklig trovärdighet. Faktiskt. Och det tror jag de flesta håller med om. Och ja, så kommer vi in då på Amazon igen då. Och Amazon Web Services har tecknat avtal om datalagring med brittiska underrättelsetjänsterna, säkerhetstjänsterna. GCHQ, MI5 och MI6, alltså det är fullt trist då med andra ord kan vi säga och enligt uppgifterna så är uppgörelsen en del av ett utökat samarbete kring dataanalys med hjälp av artificiell intelligens, häpnadsväckande nog då, som vi har tjatat om. Men den kanske inte finns, jag vet inte. Ja, all data kommer att lagras lokalt i Storbritannien, uppger källorna. Varken någon av underrättelseorganisationerna eller AVS vill kommentera saken, skriver Reuters. Och det må ju vara som det är med den saken, med AVS gäller det i alla fall att man har vissa samarbeten då, redan etablerade med vissa telekominfrastrukturföretag då. Och det kan man ju tycka är lite halvtjurigt. Och tittar man på Ericssons sida så ja, finns det då Eriksson och AVS Partner to Support, lite olika saker så, så Det är liksom inte uppe för debatt här nu om det är så här eller inte. utan det är liksom nu, man bara, nu slår man in pucken i öppet mål hela tiden. Alltså nu måste man klara av, alltså, ja, men det är ju det där ju. Då får man titta AVS, kan man slå AVS Ericsson kanske man hittar någonting då eller sådär. Och nu hittar man det här då på Ericssons hemsida redan. Man behöver liksom inte, det, det finns inga frågor på det viset. Alltså, det är ingen detektivverksamhet direkt utan det är bara att läsa till rakt av. Nu är det öppet så. Så därför så är det liksom... Ja, nu, nu är vi på det, alltså, det är tusen spänn liten. och det är 30 kilometer på E14. Det är snusförbud och så vidare i det här. Som gäller då. Om det inte går på något annat vis. Men, men det är ju själva fan att vi ska liksom behöva ha extrema missförhållanden så till vida. Det måste ju gå och få folk att tänka efter. För ju mer pressade de blir sedan efter en given punkt, desto mindre kommer de att tänka och desto mer egensinniga och egennyttiga kommer de att bli. Så därför är det oerhört viktigt att man tar det här med lämpor och reson, när det finns möjlighet nu. I alla fall vidga för att de ska hinna tänka, ja, en halv sekund eller en liten stund i alla fall, innan de får skiten över sig och blir offer för omständigheterna, Det vill säga sin, sin egen intellektuella lättja. Så. Ja, och det är ju naturligtvis eh, som någon så förtjänstfullt sa då att eh, om Ericsson är inblandad i det här till exempel då ja, det känns ju som att amerikanska justitiedepartementet skulle kunna ha någonting att tillföra då. Jag vet inte, kanske eller nej. Jo, men det tror jag faktiskt det. Så det måste vi nog säga ändå. och Vidare då, så ja, naturligtvis alltså. Det, det är ju de här reaktorerna, alltså, de här små rackarna. Alltså, det är ju tjat om de här båtarna. Alltså, och, det är till och med damerna i, i den här rörelsen jag förstå. Fan, det är ju jättekonstigt det här. här jävla små reaktorer liksom. Hur jävla farligt kan det vara liksom? De, kommer ju liksom inte så långt därifrån. De är ju där jämt. Inte det här konstigt. Det är det ju. Och som var en händelse så behöver då Sverige nya isbrytare och det är ju intressant. Och, men om vi börjar med sådana, är det, är det måste de då... Och är inte det farligt liksom? Har det funnits några sådana reaktordrivna isbrytare tidigare? Har det varit några problem med det? Har liksom, det var några problem med de här reaktordrivna fartygen överhuvudtaget? Någonsin? Någon gång sådär? Alltså. Och då gills det inte det här med att man håller på att krocka med varandra i lönndom då för att skapa en massa opinionsbildning. Det är inte riktigt en aktuell grej alltså. Det där är mycket speciellt och det måste man faktiskt... Ja, man poängterar att isbrytarna är viktiga för Sveriges näringsliv. Utan isbrytning riskerar nolla, ska hamnar att hålla stängt 130 dagar om året, säger generaldirektören Katarina Norén enligt utskicket kring det här. Och det här blir ju påfallande dyra naturligtvis. En och en halv till två miljarder styck då och det kan man ju säga låter ju mycket men på hela taget alltså när vi börjar räkna ner det här vad som egentligen behövs och inte behövs, och vad som är verklighet och inte. Så ja, då kommer det se helt annorlunda ut helt enkelt. Finansinspektionen skriver av undersökning av Swedbank och det kanske man inte tycker är så där jättekonstigt och men det var som kan uppfattas som lite konstigt i alla fall, det är ju det här att bakgrunden till att man skriver av det här, är att Nasdaq redan har bötfällt Swedbank 46 miljoner kronor för bristande informationsgivning i samband med penningtvättsskandalen för några år sedan. Okej. Ja, ja, ja. Finansinspektionen bedömer att omständigheterna är sådana att Nasdaqs disciplinnämnds vidtagna åtgärder mot Swedbank varit tillräckliga och det är därför finns skäl för Finansinspektionen att vid en eventuell sanktionsprövning avstår från ingripa mot banken, skriver Finansinspektionen i sitt beslut. Och eh, om man inte har ja, missuppfattat det där helt och fullt då, så är det någon det här nästa i någon form av företag då, eller? Eller är det en statlig grej som något land har? Sådär. Och det, det, eller? eller är det ett internationellt samfund kanske? Eller där. Det är det inte, nej. Nej. Så den här då, Finansinspektionen, de tycker att om det här privata, enskilda intresset har då så att säga påfört en pålaga här då. Ja, uh, det bötesstraff. Då behöver inte de agera. Nu känns det som att någon har tagit klivet ut på en väldigt, väldigt tunn is alltså. Det där låter ju inte riktigt seriöst helt enkelt. Och möjligen kommer folk tycka liksom att det där är ju fan helt sinnesslött. För det är det. Och ingenting annat. Ja, grus i maskineriet för det som rullar dit det lutar alltid. Och inklusive Volvo jätten SKF då. jätten SKF kommer in under förväntningarna och det går ju sådär alltså. Och det är Investor i märket hela tiden, i princip ja, dygnet runt. Sådär. och Nu har vi nya stora, väldigt stora ryska hackerattacker uppger då Microsoft. och ja, Det här är mot amerikanska myndigheter och så vidare. De har lanserat en kampanj mot amerikanska myndigheter, företag och tankesmedier Den varningen kom från Microsoft och cyberhetsexperter i helgen, skriver flera amerikanska medier. Och Det vet jag inte vad man ska säga om egentligen. Det är vad det är. Alla, alla förstår att det är Cozy Bear och vad heter den andra Fancy Bear och Cozy Bear tror jag hette. Och ja, eller den här ja, Revil då eller sådär. Det är helt, helt seriöst alltså det, det är dummare än de här kinesiska fastighetsbolagen som heter Fantasia och Evergrande och sådär ja Men det är ju för att folk ska förstå optiken som det här sker och det är ju liksom inte så mycket att be för. På det viset. USAs konkurrensgranskning av Apple intensifieras och det är ju med det som är annat i de här sammanhangen. Vilken konkurrens då? Vad styr de över egentligen? Är det någon annan som håller i det här och kan se till att nu gör vi ett litet oligopol av er istället här och sen så kör vi på det här viset. En kartell helt enkelt. Det kan man tänka sig. Faktiskt. Och vi ska dessutom ha licensavgifter av er allihopa. Så. Zuckerberg, han tycker att det här är ett koordinerat försök att skapa en skev bild av hela verksamheten som bedrivs i hans regi. Och eh, min bild, säger han, är att vi ser ett koordinerat försök att selektivt använda läckt för att ge en förvrängd bild av Facebooks försök att skydda våra användare. Och det här sa han i samband med att på måndagen. Och, eh, Ja, flera amerikanska tidningar publicerade samstämmigt granskningar av sociala mediejättar på måndagen, alltså granskningarna är baserade på läckta... Det är visst onsdag idag förresten, Det är inte måndag, kom jag på nu. Eh, ja, och eh, granskningarna är baserade på läkta dokument och gjorda av annat AP, New York Times, Washington Post, Financial Times och Reuters. Läckan kallas det Facebook Papers och följer på omfattande granskningar i Wall Street Journal. Och det är som sagt, det är riggat så det räcker och ingenting annat. Och ja, Han tycker ju naturligtvis att nu kommer det komma en massa skit och det kommer ju komma en massa skit. Det är väl ingen diskussion om så att säga. Jaha. Och eh, djungan kommer upp då i de här sammanhangen. Det är ju naturligtvis lite speciellt, får man säga. Det är många tomter längs den älven som har kontrollerats av en viss given familj och rätt mycket verksamhet har också bedrivits i anslutning till den här älven. Så kan man säga. Men det är inte det enda. Och... Eh, det kommer att bli lite annorlunda nu ser det ut som och vi har ju tjatat lite om det här med hur de här älvarna har exploaterats eller reglerats. Då då. Ljungan är nämligen först ut nu när landets vattendomar ska omprövas och hopp finns om förbättringar. Ja, för Ljungans del finns det ju faktiskt inte så mycket utrymme kvar för försämringar. Noga räknat. Det är mycket marginellt i så fall. Och Ljungan kommer att vara först ut av landets reglerade älvar att ompröva sina vattendomar och där ska förhandlingarna starta 2023. Eftersom det finns cirka 2100 vattenkraftverk i landet beräknas hela processen med ompröva alla domar ta omkring 20 år. Det behöver inte ta så lång tid alls och det kommer inte att ta så lång tid alls. För man kommer komma på att grunderna för allt det här som har gjorts är inte bara lätt tvivelaktiga. Det var ingen betong, det var lera och den har numera flutit bort. Och Nu ligger kåkarna och flyter mer eller mindre. Det man har att förhålla sig till är de riktvärden som haft och vattenmyndigheten tagit fram för hur mycket vatten som kan ges tillbaka för miljöåtgärder i varje älv utan negativ påverkan för kraftproduktionen. På enstaka ställen i landet är siffran över 20 procent men för jungan är riktvärdet bara 0,5 procent. Det är liksom utbyggt så det räcker helt enkelt. Och det här är något helt otroligt. Fisken är ju som den är då. Den trivs ju inte så bra utan att kunna simma. Den tycker inte om att stå på land helt enkelt. Och Ja, Vi kommer att få se en massa saker förändras. Då är det ju praktiskt med de här små kraftverken och så också. Jaha, och vi har Klarna i farten som vanligt. Det handlar om det svenska rättssystemet och Pablo Escobar försökte stämma Klarna i USA men misslyckades. Enligt Klarna ska domarna istället ha hotat Escobars ombud med sanktioner. Och eh, ja och den här skandalen Susade vd och Olof Gustafsson. De, han hävdade att de lade ner ärendet till för, som till följd av att det inte gick att delge Klarna. Man kan väl säga så här att redan då hotade Olof Gustafsson att ta sin restprocess i Sverige. Då, och nu har han också skickat in stämningsansökan till Stockholms tingsrätt och hittat en person som ska driva det här ärendet. Ombudet i är, fråga är trippelmördaren Rickard Nilsson som dömdes år 2000. Under sin tid i fängelse utbildade sig till jurist. Då. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Vad kan det där landa i för någonting då? Det är någon form av betalnings... Företag det här då. Vad ska det där? Varför håller de på sådär här med det där för? Vad handlar de om egentligen? Vi kan väl säga så här. Det verkar fördelaktigt om det svenska samhället har någon form av sådant företag också. Det kan vara bra. I det här som kommer. För vi kommer inte kunna gå från A till Ö på en sekund. Det kommer inte att fungera. Det är alldeles för många bokstäver däremellan. Så är det. Ja, faktiskt. Så är det. Sänk inte hastighetsgränsen till 80 på Europavägar, skriver då en hel skock med politiker i Norrland till exempel då när det gäller den här E14 då, som är ett paradexempel. Den ligger alldeles bredvid då, den här famösa Ljungan. Så ligger då den här fibern mitt emellan de här två. djungan och eh, vägen. Då. Och Dessutom ligger då järnvägen också däremellan. Så man kan säga att det på en del ställen då är, det för, då är det väldigt smalt alltså. Man kan säga att där finns det ordentliga strategiska förträngningar för det här landets väl och ve. Så kan man säga. Det är helt säkert. Jaha, och det är kanske är dags för den här befolkningen att begripa att man får den ledning man förtjänar nu här. och, och Om inte politikerna kan säga till Vägverket eller Trafiksäkerhetsverket hur det här ska gå till. Ja, men kan, hur fungerar det då? Är det någon form av byråkratiskt gäng som säger lite som de vill här? Jag vet inte. Hur är det? Här? Ja. ja, ja. Jaha, och drottning Elisabeth kan tyvärr inte närvara då vid den här... Ja, klimatmötet då helt enkelt. Det är ju lite förärligt kanske och det tog väl lite udden av det ytterligare, jag vet inte hur mycket udd egentligen som finns att ta bort med det här nu. Det verkar väl lite segt på det he stora hela. Och Kina säger till den här Evergrande-miljardären att betala det här. Den lilla 300 miljarders-skulden då. Men han har ju faktiskt bara en åtta själv, så det är bara att betala. Och det kan ju vara så att, ja men om... Eh, ja. Om man inte kan betala det får man lämna ifrån sig alltihopa. Då. Om staten ska ta över ska ju ha han i alla fall inte ha kvar sitt ägande. Så måste det ju vara. Antingen får han betala det där då och rädda upp alltihopa. Eller också får han inte betala. Då får ju staten ta det då. I så fall. Mm. Ja, ni förstår ungefär vad jag syftar någonstans nu. Sådär. Ja, och som vi började med då, det var ju inte bara beagles, beagle-hundar och apor då som Fauci höll på och ja, betalade för då. Sådär. Utan de här medicinska experimenten var då hemlösa aids-barn då i New York också. Det blir ju liksom bara värre, tyvärr. Och det är inte så mycket att... Så är det och det måste bli så nu, tyvärr. Och, ja. Fulton County, Georgia, de beställde då ja, mer än en miljon poströster. Då då, bara dagar före valdagen, med vetskap om att de röstade, eller de skulle aldrig skickas ut. Varför gjorde man det då? Ja, vad kan det vara? Ja. De blev liksom kvar där i vallokalen, då på något vis. Så. Ja, vad ska man säga? Finansinspektionen höjer följdriktigt då kraven på Klarna och betaljätten har vänt sig till domstol. Och som sagt, det är kanske bra att ha en sån här Klarna om man tänker sig ungefär vad man håller på med när det gäller Evergrande. Då. Om ni förstår vad jag menar då, då. Då kan ni göra liknelsen där lite grann. Sådär. Men Om nu Klarna inte klarar att uppfylla de här, då får vi faktiskt, måste ju någon kliva in och ta ansvaret för det här då. då. Och ja, det kan ju hända saker längs resans gång sen som gör att det aldrig överhuvudtaget kan bli aktuellt med någon återgång till det gamla då. Ja, Den här reaktorn som vi pratar om, de ska ersätta dieselgeneratorer säger man då i Ny Teknik. Och ja, de ryms i en container och en sån kan alltså underhålla ungefär en miljon hushåll. Så får vi lite proportioner på det här. Då. Och det kan ju vara intressant att minnas faktiskt nu. Och de går väl att göra ännu mindre då, antar jag också. Ja, ekonomerna här i Sverige är kritiska mot Riksbanken. Det här ser inte bra ut, säger man. Och Åsa-Nisse är inte alls någon bra människa längre. Och som sagt, det är Blackrock. Tänk på det. Det är Blackrock. Nu. Ja och då kommer vi till en liten intressant fråga här. Det är väldiga tider då för de här familjerna Wallenberg och familjen och Var det så att MI6 hjälpte till att döda den här generalsekreteraren och första valda presidenten för Kongo? Alltså the CIA, the untold story. Då. Det kom en ny bok då som har handlar om CIA i Afrika och den dolda roll som Storbritannien hade då i dödandet av den här Kongos Patrice Lumumba. Och vi hade ju för övrigt en boxare som hette Patrick Lumumba i de här sammanhangen också. På ja, och det reser ju fler frågor angående döden för den här generalsekreteraren då Dag Hammarskjöld. Ja, och att MI-6 konspirerade med CIA, att Ja, störta eller till och med döda den här Lumumba. Det var ju liksom som det var. Det har man klarat ut nu. Och ja, det här var samma sak som skedde med Mossadegh alltså i Iran. Den har ni också kanske hört talas om. Och så var 53 det och ja, Kermit, Roosevelt och så vidare i det här. ja det kanske handlar om naturresurser och vilka var det nu då som höll på med naturresurser. Vilken advokatbyrå där var det? Som sedermera blev amerikansk utrikesminister och... Vänta. CIA-chef var det, just det. Så det. blir ju de här CIA ju. Ja, just det var det ju. Okej. Okay. Och eh, ja, det var väl rätt så speciellt skulle man kunna säga. Och Lumumba, han blev offer för en lång och elak kampanj för att misskreditera honom innan han blev då fångad och torterad och mördad i januari 61. Alltså, vad hände någonting mer? Vad höll de här lirarna på med då egentligen? Sådär då? Vem, var, vem var egentligen chef där då, då 61, för CIA? Hände det något annat 61 kanske? Också? Eller? Typ som någon var inblandad i och så där. Och... Det kanske gjorde. Det. Någon, någon från CIA alltså. Ja, man vet ju inte. Det kanske gjorde det trots allt. Och eh, när det gäller det här med att vara serafisk. Alltså, Serafimerorden då kanske det är. Japanska prinsessan Mako, hon ger upp sin kungliga status för att gifta sig med en vanlig människa och ja, hon vill inte vara kejserlig eller kunglig längre alltså. Så var med den saken. Så var med det lilla helgonet helt enkelt. Ja, faktiskt. Och som sagt, det är ju eh, så att Ryssland börjar närma sig det här World Economic Forum. Ah, du ser, vi visste det, vi visste det. Putin är kontrollerad. Ah. Säkert. De kom aldrig på att de skulle ta och se till att de hade koll på det här. Klaus Schwab liksom. Han bara, kommer där med Schwaben liksom. Mm. Ah, så är det ju. Naturligtvis. Och kvantatorerna visste, förstod heller ingenting. Alltså. Han är världens mäktigaste. Liksom. Och så har han en kompis med Soros. Ja, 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 så ja. Mm. Och äger han ens en sån -karn? Kanske inte ändå. Va? När nära medarbetare om Trumps planer inför valet. Och... Eh, det där i Aftonbladet och det är ju lite sådär halvspeciellt nu när de börjar i den ändan. De flaggar för att han kommer tillbaka och det är frågan om när han kommer tillbaka. Och det är ju bli varse, men eh, som sagt, vi är ju inne på linjen att det här kommer att ske innan val, något val. Och det kommer ske på det ena eller andra sättet som man så förtjänstfullt skriver i Svenska Dagbladet. Faktiskt. Eller om det var Dagens Industri var det förresten. Ja, just. Jaha, cyberattack. Nyköpingsfabrik kan drabbas länge. Fantastiskt helt enkelt. Fantastiskt. Ja, vem är det som håller på med de här cyberattackerna? Det måste vara ryssarna och enligt dem så är det kineserna eller någon annan. Naturligtvis. Sen kommer vi in på en fråga som är lite mer speciell här då. Det är att nu börjar man flagga upp för de här och det gör man idag då de här olika barnhistorierna då, då. Och det är ju lite udda faktiskt. Och eh, vad ska man säga egentligen? Vi har, vi har kört det här i återkommande delar, alltså hur mycket som helst. Där. Man har ju helt enkelt plundrat länder på ungar liksom. Och man, vad man har gjort med de här ungarna, det vet man ju knappt. Alltså, man vet ju inte ens hur många ungar som har försvunnit knappt i länderna. så där, Man vet bara att det är ett jävla mörkertal alltihopa. Och, och om man tittar då i det här sammanhanget, då, så kan man ju titta då, när det gäller Chile till exempel, och vad hände här egentligen? Och vad hände med den här svenska kryssan Och vilken roll fyllde den i de här sammanhangen? Och varför gjorde man sådär som man gjorde? Var det här planerat? Och blev utfallet av den här historien då? Och hur blev det ekonomiska utfallet av hela skiten? Och alltså vad, vad, vilken utveckling kom att te sig i Chile i de här sammanhangen? Vilka politiska intressen eller vilka politiska kulisser använde man och spelade upp? Alltså vilka sådana politiska kulisser hade den djupa staten att förfoga över i de här sammanhangen? För att det var den djupa staten som var inblandad, det trodde man nästan kunna begripa nu även om man är svensk. Och då har vi skrivit ett antal sådana här och om olika och Argentina har vi skrivit om hela Latinamerika. Då i ett antal varv i olika sammanhang. Och, så där. och ja, Det är jätte, jätte klart vad det här är för någonting. Och man, man, man får väl nästan hoppas då att folk klarar av nu att läsa lite innan till i det här. Och, och inte bara sitter och är lata nu. Det duger inte om man ska hänga med på det här. Då ska man hålla käften istället. Antingen får man sätta sig in i det här, vad det är för någonting. Och det här kommer inte funka med liksom Ja, energi. Man måste liksom hålla reda på vad som är bakgrund och, eller vad är grund. Och i, eller vad är saklig grund och vad är inte saklig grund helt enkelt. Och ett antal sådana här, vi har lagt upp då, som kommentarer då, två stycken artiklar. Det finns många som helst. Det är bara att söka på de här namnen ni hittar där så kommer ni se. Ni kommer se det här med Nixon ni kommer se det här med skapandet av DA och så vidare och så vidare. Det finns hur mycket som helst i de här sammanhangen. Hur mycket som helst. Det tar åratal och gå igenom. Men man måste börja någonstans och det är bara börja från början. Helt enkelt. Ja, det är ju rätt mycket som sagt. Och eh, vi har tog upp det här. Man kan. Jag tycker det var kul med den här eh, tarojanin där. Så Jag tittar på den några gånger och det var lite skojigt. Och eh, man ska ju säga så att hon klarar sig lika bra utan kort. Så kan man säga. Å andra sidan, jag kan göra det där lika bra som henne, med korten också. Om ni förstår vad jag menar. Det hänger mindre på korten och mer på det andra. <laughs> Sådär. Men det kan ju vara ett sätt att göra det på. Det är många som är förtjusta i det där. Men man kan säga så här, det här kan göras utan korten. Så kan vi säga. Och men man kan för all del vinna vissa pedagogiska poäng på att använda korten. Det ska man inte förneka i det här. Det är många som är pigga på det där. Så är det ju också. Men det är inte riktigt samma sak som kvantatorer, det är det inte faktiskt. De är lite mer effektiva än de här korten, om man nu ska hoppas på dem. Då. Spanien vill se stora förändringar av EUs energimarknad, mothugg från Sverige. Det var ju häpnadsväckande, var det inte det? Och ja, det är väl bara att konstatera vad det här handlar om då. Det är några som bestämmer och andra gör det inte. Och ska man ha ett självbestämmande så måste man stå upp för det. Man, står man upp för ingenting så faller man för allt. Precis som vanligt. Så är det också. Och det är viktigt nu. Ja, jaha, vad ska vi säga? De här ja, projekt Veritas, de travar på och folk blir bara ful, mer fula och mer falska. Helt enkelt och det är ingenting att be för. Det kommer bara att exponeras mer och mer och mer och mitt råd i alla lägen nu det är att hålla sig så saklig det bara går och så lite som bara möjligt åt de här kosmiska delarna va? och galaktiska rådet och så vidare. De här lite mera jordnära delarna kommer att räcka långt om vi säger så. De är inte sluten på länge i vårt fall. När de är slut då kan vi övergå till Galaktiska rådet. Absolut. Men vi kör andra först tycker jag. Jaha, och Dr. Fauci bör man påminna sig om och det gör naturligtvis Jim Jordan fördelaktigt. Sådär och det är bara skit med allt som, som har med Fauci att göra. Så och ja, vad ska jag säga. Det kommer någonstans. Sluta som det ska ju. Så är det ju. Men frågan är ju liksom hela tiden då, Vilka pedagogiska manövrar måste man göra för att få med sig ytterligare några? Och så vidare. Och, och ja, det är ju inte lätt att bedöma utifrån att man ska bedöma hela befolkningar och så. Men man kan ju tycka att det är en oerhörd skillnad på människor i Luleå och, och i någon annanstans och där, Men det finns ändå... Men så finns det fördelar Men det blir, De är olika helt enkelt. Va? Samma men olika. Jaha, och det är ett omöjligt uppdrag att vinna mot Systembolaget. Det kan man ju tänka sig då. Och det kan man först man tänker på det är väl vin och trädgårdhärvan då kan man ju säga då, då. Och ja, den gick ju rätt så spårlöst så för inte Stens vidkommande. Men det var ju en rätt så rejäl muthärva då som var inom Systembolaget och ja, den var då 2003 då och 65 butikschefer fälldes då. Och det var väl lite speciellt. Men nu har man ju något helt annat här då, då i de här sammanhangen. Man har, ja vad ska man säga, alkoholsortimentsnämnden då. Den kommer ju snart kallas i folkmun för personalbankomaten. Av den vad ska vi säga, på grund av den kultur som finns sedan den itras dagar på den där firman. Det är ju liksom inte så mycket att be för. Och det har man nu tagit upp då i den, den horrifierade ska man säga, men i SVD då, som omöjligt uppdrag att vinna mot Systembolaget. Ja, det kan man ju säga. Det här är vad det är och det sitter djupt. Och vi beskrev det här med hennes Ja, yrkesbana och sådana här grejer och ja, generaldirektörer hittar och dit och så vidare. Och sen ja, på vd för Systembolaget då med omedelbar effekt då att det blev en jättemuthärva där då. då. Det, ja, det spred sig. Och det hade då vin och Trädgård. De hade ju liksom en, en, ja, en katalog då som var så här tjock ungefär. Då. Och, och det första uppslaget då var, var någon cykel eller sånt där kanske. Och så, ja, sista sidorna då var det typ segelbåtar och hus liksom sådär. Det beror på hur mycket man köpte helt enkelt. Och den, ja som sagt det var ju 65 stycken som fick gå men vi kan väl säga att det var något mer utbrett än så. Då. Jaha, och Region Stockholm begär miljoner i skadestånd. Man har kommit på att läkemedelsbolagen gör, har gjort kartell för att hålla uppe prisbildningen. Och det är ju fantastiskt naturligtvis. Och vad ska vi säga? Det finns egentligen inte så mycket att säga i den delen. Det är liksom färdigsnackat. Och Sen kan vi återkomma till det här med Evergreen då och ja, arbetsnamnet på Hillary Clinton då. Så säga, men även arbetsnamn för annat när det handlar om sådana här avfolkningsidéer. Och då kan man ju säga så. Det finns ju sådana som har sådana i alla fall. Men, men, men ja, det här måste man så att säga visa och exponera och därför kan man ju tänka sig här att en bra bestående markör i vaxet då så kommer Nya tester att påvisa att det är ett evigt behov av nya fiffiga injektioner och då kan man verkligen tala om att det öppnar stora möjligheter för dåligt beteende från den djupa statens sida. Då. Och Det är ju lite som det är, helt enkelt. Där måste man faktiskt fundera på en hel del. Och När det gäller det här med könen och genus och så vidare så är det ju själva fan vad trögt det är, alltså, på sina håll. Det, det är ju liksom... Det finns ju en, Man kan säga så här. Det finns en inte obetydlig bitterhet hos så många kvinnor i de där sammanhangen. Det kan man konstatera. Och jag tror inte den bitterheten är de själva tillgången eller heller. Alltså. Man får nog faktiskt försöka komma för, över sig själv i den meningen. Det där är inget bra alltså. Det där är inget bra. Helt säkert. Det är inget bra. Jaha. Polisen. Mer riktat våld för att döda då. Och då tycker man då från polisiärs sida att det här är ganska bra att lagföra fler då i de här sammanhangen. Det här med att ta bort själva tillflödet, det var inte aktuellt. Nej. Och då undrar jag vem om ordningen verkligen är sådär jävla dum i huvudet. Det är svårt att tro va? Det är ganska svårt att tro. Det tror inte jag i alla fall. Det verkar konstigt. Folk måste faktiskt komma över sig själva i det här. Volvo Cars ägare har bolag Skatte i skatteparadis, rapporterar SVT. Och det i sin tur kan man väl tänka sig så här att de här kinesiska miljardärerna i den hårda diktaturen där, hur är det här egentligen, hur fungerar det här, vad är det för något egentligen? Vad kan det här leda till, vad kan det utmynna i, vad kan syftet vara, vilken opinionsbildning driver man, vem gör det också? Och så vidare. Det är... Ja... Ja, det är ju som det är. Är kinesiska staten medveten om det i den meningen att det är de som motverkar... Ja, det kinesiska staten som motverkar den djupa staten. Är de medvetna om de här sakerna? De Eller var det något uppdrag som var slutfört i samband med att den här ambassadören åkte hem? Kan det ha med saken att göra? Kan vad som skedde efter det kanske ha med saken att göra också med avseende på utvecklingen för Investorsfärens bolag. Kan det vara någonting med det? Ja, man vet ju inte. FCC vet i alla fall så mycket att eh, ja, Federal Communications Commission och FCC har dragit in telekomjätten China Telecom Amerikas tillstånd när det handlar om att erbjuda sina tjänster på den amerikanska marknaden. Och FCC hänvisar till en rekommendation från det amerikanska justitiedepartementet som kom under Donald Trumps tid vid makten. Men det här borde ju naturligtvis då Joe Biden eller herr underlivsporslin, han måste ju kunna sätta stopp för de där dumheterna. Så, men det gör han tydligen inte. Det är också konstigt va, är det inte det? Eller? Det kanske inte är så konstigt. FCC skriver skrivit ett uttalande att China Telecom exploateras och kontrolleras av den kinesiska regeringen. China Telecom har nu 60 dagar på sig att lägga ner all verksamhet i USA. Och Man kan väl säga att de har en näppeligen tid att montera ner allt redan som är uppmonterat. Det kommer naturligtvis bli någon form av efterspel i den här meningen. Och Om man gör så där då och visar då att de här... ja vad ska vi säga, FCC hänvisar till en rekommendation där och, och ja, ska vi säga. De kontrolleras av den kinesiska regeringen. Ja. I den meningen kan man ju säga att det gör väl en del andra också då i så fall. Som har rätt mycket verksamhet i Kina och som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Så man behöver ju liksom inte ens, ja, där ner prylarna. För det hinner man i alla fall inte göra på två månader. Nej. Det är lite samma sak som det där med Evergrande och, och det här Klarna. Det är lite samma modus operandi va, nästan. Ja. Ja, ni ser vad som händer. och... Eh, USA överklagar brittisk dom och hur var det med Seth Rich och Durham och de här grejerna? Det var ju som det var naturligtvis. Och Cementakamp på klockan och trappar upp sprängningarna. Och jag vet inte, där är ju lite grann så att där måste ju folk faktiskt kamma till sig lite grann. Och det finns ett svenskt uttryck då, eller svensk somnambulism Av latinets somnus, sömn och ambulare att promenera betyder att gå i sömnen, alltså svensken. Alltså. Somnambulism, sömngång innebär att den sovande gör saker man normalt i vaket tillstånd, eller att man gör saker som man normalt gör i vaket tillstånd eller utför handlingar som man helst undviker i vaket tillstånd. Människor i alla åldrar kan gå i sömnen. Det inträffar vanligen under första tredjedelen av natten när den sovande befinner sig djupare i sömn. Somnambulism är också en äldre benämning på, inom parapsykologin på spontan eller gammal eller genom hypnos animal magnetism framkallad trans. Patienten eller mediet kallas somnambul. Termen används i äldre parapsykologisk litteratur. Det finns inga belägg för att det skulle vara farligt att väcka en person som går i sömnen. Tvärtom kan det vara farligt att inte väcka personen då den löper större risk att skada sig i sitt sovande tillstånd. Många är initialt mycket förvirrade om det väx. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Är det inte så då kanske? Det är liksom sömnambulismen det här ja som Somnambulerna. Det är vad det är. Och det är väl inte så mycket att säga. ja, Bensinstationerna i Iran stängde efter cyberattack och vem kan ligga bakom det? Montreux, ja, det är som vanligt liksom i det här. Och militärkupp riskerar svenskt bistånd i Sudan då. Och då kan man väl ja, tycka så här. Karin Jämtin hon tycker så här i alla fall. Så var det med det lilla helgård, och generaldirektör för Sveriges biståndsmyndighet, SIDA, tycker att Sverige ska fortsätta skicka pengar till landet men rikta stödet till bland annat människorättsorganisationer, journalister och oppositionspolitiker. Det finns vägar att stödja civila krafter, det har svensk bistånd visat till bland annat Sydafrika, Burma och Myanmar som är förvillande likt samma sak skulle jag säga med olika ord på bara, säger hon till Sveriges Radio studio 1 då. Och, eh, Ja, i Sydafrika har vi väl sålt JAS då och sådana här grejer och, och... Eller nej. Ja, och så vidare. Det här är ju lite som det är helt enkelt. Och då var väl det ett fint sätt att säga på att det har varit SIDA-verksamhet där också då. Jag beskrev ju hon själv alltså. Vad fint. Sådär. Ja. Sen kommer vi in på den här Einar och det där är lite lustigt. Där. Det är alltså en lirare som var då på Dramaten i Stockholm från 11 år till han var 14 år och spelade där. Sen sunkar han ner sig totalt. Eller vad är det här för något egentligen? Är det något annat, alltihopa? Är det kanske det? Och skulle det inte sin kunna vara ett tecken på det här som vi upplever nu med de här olyckorna Skulle det kunna vara regisserat till och med? för att skapa opinion i en viss riktning. Kan det vara så? Eller? Ja, ja, så kan det vara, ja. Ja, ja. Ja, som sagt... pikadhammar är som sagt inte alltid rakt på bollen, men nu är han rätt ut i alla fall. Ja, jag totalt i grunden totalt ruttet samhälle hamnar med tiden ovillkomligen där vi nu befinner oss. Det är synd att vi varit så egennyttiga. <laughs> och, och det är väl lite så, kan man säga. Det är väl lite så. Man får tänka lite längre i det här hela tiden. Man kan inte bara liksom tänka rakt, kort och enkelt. Det går inte. Man måste faktiskt försöka vidga perspektivet hela tiden. Och Det är vad som innebär att lämna sina känslogrunder och värderingar lite bakom sig. Att vidga sina perspektiv är inte att stå kvar på samma punkt i betraktelsen. Så är det också. Jaha, och nu ska krigen bli mer klimatsmarta. Säger då den fantastiske Jens, helt enkelt. Stoltenberg i efternamn. Och eh, ja, framtidens mest framgångsrika militär den som orsakar minst utsläpp och är bäst på att utnyttja den nya teknologin, säger Jens Stoltenberg. Och det, vad ska man säga? Det är ju fantastiskt, helt enkelt. Det är ju jättebra här nu, så att man kan döda varandra utan era miljöavtryck. Och och som sagt, vi har sagt det tidigare, Durham han kallar in den här James Baker, då från, ja, juristen från FBI, för att eh, prata ner Michael Sassman och han har naturligtvis pratat en hel del innan också. Så det, här, det kommer vara en ren formalitet det här och det kommer att bli bra på så vis. Erdogan vill åka på klimatmöte och prata med Joe Biden och han tycker företrädesvis att det verkar som att agendan i Rom och Glasgow har förändras lite och troligtvis kommer vårt möte om inte att hållas i Rom utan i Glasgow och då kommer naturligtvis det viktigaste ämnet att vara situationen med F35. man betonar Erdogan då och, och den turkiska presidenten vid lag då om att man har betalat 1,4 miljarder dollar för F35. Och enligt honom när det gäller den här betalningen kommer vi att behöva diskutera vad man ska göra åt det här då. Och vad planen kommer att vara för återbetalningen av den summan. Ja, det kan man ju fråga sig. Faktiskt. Men jag vet är inte säker på att Greta Thunberg och Johan Rockström är lika nöjda med det här. Det har faktiskt kommit flera artiklar i Svenska Dagbladet om det här med så att säga, den psykologiska välfärden och vad som är olika saker. Man de tar tag i det där och eh, vi har noterat att man skriver då, så att säga, att ja, vad ska vi säga? Den här artikeln handlar om ett annat sätt att mäta hur vi tänker, då, vad ska kalla det för. Då, då? Och Det är lite speciellt. Sådär. Och Beslutsskärpa kallar man det för. Då, hur man så att säga fattar beslut. Fattar man bra beslut eller inte? Liksom, går man mycket på känslan? Har man en rationell grund till beslutet? Ja, Om man inte skaffar sig mer rationell grund till sina beslut, utan blir fast i den tidigare känslogrunden av värderingen, då står man ju där. Va? Så det handlar ju hela tiden om att klara av att rationalisera sina känslor. Och sen gäller det ju så att säga att vidga känslan lika mycket samtidigt. Så då har man liksom samma känslospann då i det här. Ibland går det naturligtvis mer och ibland går det mindre i det. Och det är ju den resan vi alla har att vandra längs livets väg då med oss själva. Och eh, det här är lite speciellt och det är en väldigt lång artikel, eller ganska lång i alla fall, så jag tänkte läsa alltihopa i den där. Men, men man kan göra liksom till själva tankeleken då, man, man, det här kan man ju mäta så att säga, hur, hur man så att säga fattar beslut och, och vad ska jag säga, med intu intuition och, och så vidare och fördomar och biaser och, och så här. Och, och då är det naturligtvis inte så långt bort då, då till det här med kvantdator och preferenskartor. I det där. Och det kan man ju faktiskt komma ihåg. Och matar man en kvantdator med metadata då och, och sätter det i ljuset av det här, då börjar man förstå att det är ju liksom... Ja. Mm. När vi använder det logiska och rationella, då använder vi liksom... Ja pålitliga fakta eller sådär och, och ja, annars så använder vi mer opolitliga faktorer. Vi har ju en känsla, det har vi ju, men, men i övrigt så är det ju inte liksom just så mycket underbyggnad på det, den typen av ställningstaganden. Sådär. Och det kan ju vara värt att hålla i minnet just nu alltså, faktiskt i de här tiderna. Statsvetaren Bjärrel där, han kan vi nästan skita i va? Ja. Och ja, det går inte så bra i alla fall för sossarna nu och de har tappat var var ja, femte, femte LO-medlem tycker att man ska ge stöd till sossarna överhuvudtaget. Det, det är väl som det är med det där då. Och de här, så att säga, Vi börjar med det här med skräckporren och det är precis lika värdelöst som vi sa. Och det är Ingen ska tro på den här skiten i det här skedet kommer Jabb och Wobliatorius och polisen, militära, trupp, militära truppgruppen finns ingenting som heter överhuvudtaget. Men i alla fall, kommer vara i full kraft att försöka rädda mänskligheten i så säkert dra bort människor som vägrar marbor i vaccinet till de nu byggda koncentrationslägren för att bli tvångsinjicerade. Ja. Nu börjar man hamna i det läget, om man tror på det då får man snart skylla sig själv. Alltså. Och som sagt Washington lämnar försäkringar till England om att Assange kan göra sina dagar i Australien och som sagt Durham, Russia Gate, DNC, Zetrich och så Julian Assange på det så har vi den räckan då som vi står inför. Och ja, vi får väl avsluta lite grann med att Hallengren tycker att internationella adoptioner i Sverige ska granskas och för ovanlighetens skull är inte utredningen uttryckligen oberoende, vilket kan man se som ett gott tecken eller att de sprattlar in i det sista. Och trots alla olika missöden när jag försöker beskriva vilken dag, veckodag det är, vilket tycks vara det svåra med dagens mys, alltså att säga att idag är det onsdag, så ja, ska vi tacka, eller ska jag tacka, för visat intresse. Och det är naturligtvis så att det kan komma snabba puckar som vanligt och ja, ni är det bästa som har hänt den här rörelsen. Alldeles säkert då, därmed är ni också det bästa som har hänt Sverige. Och eh, vi har faktiskt haft en intervju, jag och Conny, också med Epoch Times och den lär väl komma här i dagarna tror jag någonstans. Och ja, det verkar inte vara allt för snett i alla fall. Och, Ja, det verkar ju till och med kunna vara så att det finns en del goda människor på lite mer öppen plats i tillvaron nu. Och som sagt, de här blåkopiorna, de är ju vad de är och de fyller sin roll också i det här. Och med det, kära vänner, så tackar vi för allt ni gör och nu jävlar står vi på här, för nu är det upplopp. Och nu är det bara att, ja, det är bara att köra. Och det här blir jävligt bra alltså. Sådär. Okej, vi hörs på fredag allra senast skulle jag säga. Och jag vet inte, jag har lite på kända att det kan nog bli tidigare än så va? Okej, trevligt.